innan, så kanske det är just din bild som är med nästa vecka. Man vet ju aldrig. Du bara... Vad gör man nu för att skicka in en bild? Jo, instruktioner finns på vår hemsida och där berättar vi hur man gör. Kanske det är just du som är med i nästa vecka. Men nu är det